bir şey tarım. Şimdi tuttu kırmızı. Helsi takte jag nåt oss i dem. Om jag ser på klart. Jag kan ju se på det. Oj, vad är det för typiskt här? Jo, här är det nånting. Ändå kan jag nog komma så här. Mas, va? Nej, det får du själv göra. Nem éri be, megszkodtam. Nem. Ez jött nem ide. Engedjem ezt? Engeditek a gúnát? Sándor, melyik menjen? Hát! Jó. Arra menjünk! Nézzek, nem akar menni ez! Nem erre! Hajlám el! Meglátta a vizet, ma hagyod menjen! Oh,